Beskriv målet. Vad sa du? Beskriv målet. Det är väl Tino som får en boll, tror jag, lite snett ut på högerkanten utanför slottet, som man kanske säger. Om Holmgren hade. Spelar ut den till Bejmo, och Bejmo gör ett jättefint inspel som kommer mellan mittback och målvakt, och så kommer jag upp på bortre där, har en ytterback precis bakom och får stänka in. Vad betyder en titel för dig? Som jag sa, jag har sagt det nog tror jag för intervjuer, men det här är väl den största titeln som jag vunnit individuellt. Lite besviken på brickan bara, att den var så liten. Kanske ville ha haft en större, men absolut, det känns jättekul. Och det här är jag liksom att kriga för. Jag vill vinna titlar i min fotbollskarriär också, och det tycker jag man får väldigt mycket av att vara en bra fotbollsspelare och även spela ett bra lag. Stämningen här på Tele2? Ja, den var ju... Nej, faktiskt inte. Just den här stunden så var det helt otroligt, och det var här nog var det bästa jag varit med om hittills. Så det är nog det som gör att vi också får oss den här energin hela tiden. Och varje mål så bara häcklar vi på, och våra fans stöttar oss. Och det var fantastiskt. Hur firar ni där inne då? Jag ska på middag med laget faktiskt. Jag tänkte i omklädningsrummet. Jaha, ja, det blev lite sång, lite tal, och sen Jonas sprutade champagne och träffade Kevins dotter. Inget som kanske behöver komma ut. Hon blev lite ledsen, men det var stor glädje. Och många som var glada och dittan, men jag tog lite massage under tiden också. Vilket mål skulle du säga att du rankar högst? Målet idag eller målet i vinsten mot AIK? Jag måste säga det här såklart. Det känns så betydelsefullt det här. Oavsett om målet mot Gnaget också var ett väldigt betydelsefullt mål för att spika igen den matchen, så måste jag säga det här och vara delaktig i hela den här resan vi har haft. Och en final är en final. Jag tror många hade velat gjort mål i en final också. Ni har inte heller släppt in något mål i cupen i år. Nej, faktiskt inte. Om man räknar. Ja. Vi har varit otroligt bra tycker jag. Det visade vi under säsongen också. Många pratade om att vi hade tappat många bra spelare, men det blev väl det kollektiva som vi fick börja jobba på istället. Och det kände jag definitivt att just den försvarsmässiga biten var det viktigaste. Och det har verkligen visat sig vara någonting som har gynnat oss. Och under hela slutspelet, som sagt, inga mål insläppta, inte i gruppen heller. Och det tycker jag vi förtjänar att vinna Svenska cupen för.